Punk är väl inte, jag klarar mig i alla fall. Men det är inte de här fantastiska summorna som jag har eller att jag gömmer utomlands. Så ligger det tyvärr inte till, jag måste säga det alltså. Den 7 februari 1989 förs en omtöcknad svensk i ilfart till ett sjukhus i Milano. Patienten magpumpas och får några timmar senare lämna sjukhuset. Händelsen hade i normala fall inte uppmärksammats. Nu väcker den en enorm uppståndelse i hela världen. Den omtöcknade patienten är Björn Borg. Tennislegenden som blivit internationell affärsman. Det här ögonblicket innebär en dramatisk vändpunkt i hans liv. I april 1983 spelade Björn Borg sin sista match mot Henri Lecomte i Monte Carlo. Han förlorade med 7-6 i tredje set. Björn var 26 år. Hans tillgångar värderades till 19 miljoner dollar och han hade nästan obegränsat med fritid. Många tycker väl att han kanske lägger av för tidigt vid 26 år. Jag tycker att det är en bra ålder att sluta med. Nu har han alla möjligheter att kunna liksom gå ut i det civila livet och lära sig mycket annat. Men det är klart att visst kommer man att sakna det här med Wimbledon, Paris och sådana saker. Men jag tycker han gjorde rätt. Björn började njuta av sin nyvunna frihet. Men hans agent och hans vänner oroade sig. Ja, yeah, I mean, clearly he had to do something. So we came up with a number of alternative scenarios. Suddenly it's 11 o'clock in the morning and you're sitting there at home, you've read the paper and you've had 5 cups of coffee and well, what do you do now? You're the great Björn Borg. I suggested that, you know, he should really get involved in Swedish tennis. But no, he felt that, you know, his relationship with the Swedish people as a whole was still not good. You have to be very lucky to find something different, which I had for sure. You know, and so, you know, it's a difficult life. Well, that's what I tried to tell him when he first stopped. I said, you're 25, what the hell else do you know how to do? I mean, all we know is tennis, pretty much. Another idea was maybe that he could go off into some other sporting field completely. He was clearly talented at tennis. You know, often when you're talented at one sport, you can go and do something else. And we thought of maybe going into the world of racing, you know, rally driving, or, you know, try it out, see if you're any good. If you're Björn Borg, you don't lead a normal life. And I think accepting the obligation and the responsibility of being Björn Borg is one of the things that he was not specially prepared and willing to do. And then, so finally, I said, well, you know, I think we've got this opportunity that you could be a commentator for NBC at Wimbledon. I think I interviewed 150 tennis players, and I asked them one standard question, which is, what are you going to do when you stop playing? I like to do... try to do a little bit television thing too. And 148 of 150 of them said they wanted to go into television. Maybe do a little bit commentary for major tournaments or some other special events. I'd like to try that too. And that's what he did. But he didn't have a voice which was great on television. It was fairly monosyllabic and it was fairly, you know, monotone. And NBC didn't want to renew. So that unfortunately came to a sad end.
Efter ytterligare en tids sysslolöshet bestämde sig Björn. Han skulle bli affärsman. Han hade visserligen ingen utbildning, men pengar hade han stor erfarenhet av. Han slog igenom samtidigt som proffstennisen fick sitt genombrott. Prispengarna ökade för varje år, och vid många turneringar, som här i WCT-slutspelet i Dallas, handlade det om mycket pengar. Vet du hur mycket du tjänar nu? Nej, exakt det vet jag inte, men det rör sig om mycket pengar. Och då är det alltid bra att ha någon som tar hand om mina pengar. I Sverige insåg finansmannen Marcus Wallenberg att Björn Borg behövde ekonomisk rådgivning. SE-bankens skattejurist Björn Gullström fick uppdraget. Ja, det var ett hedersuppdrag. Det tyckte jag i alla fall att det var. Och det var många som ville intervjua mig hur det var att känna Björn Borg. Jag började ju med att försöka lite grann uppfostra honom. I början så sa han ju det att pappa och mamma ska få betalt när de behöver pengar av mig. Han sa det att man kan inte till sina föräldrar sätta dem i en sån situation att de ska böna dig om att få pengar till att köpa mat. Jag lärde honom i alla fall, tror jag, vissa grundläggande så att säga moraliska insikter i livet. Jag beundrade honom också för att jag tyckte att det var en hygglig och fin kille. Det var det då. 1973 utsåg Björn det amerikanska företaget IMG till sin internationella agent. I think that you only get in the world of sports real what we call in America superstars very periodically. I think there've been not too many in the last decade or two, and I think Björn has every possibility of becoming just that. Mark's concept was very simple. You, the individual, are a great sportsman. You concentrate on doing what you're good at. I, Mark McCormack, I'm a pretty good businessman. Let me look after your business while you look after your sport. And providing I, McCormack, do a good job for you, we're all going to be happy. Vi har diskuterat kontraktet och hur ska bli min framtid ska bli. Well, IMG, or as the players like to call it, I am greedy, is the monolith of sports agencies. Mark McCormack sort of invented the genre. And obviously when IMG had Borg, he was their number one client because he was the number one player in the world. But I would think he would be in the top three sports earners in the world at that time. It was phenomenal. Det blev Peter Worth på IMG som tog sig an Björn Borg. And that involved fixing his schedule. So where does he play and how much does he play for? Trying to find companies who wanted to use him to endorse their products, making sure money is collected. We'd do anything basically that a client wanted, but we got paid for that. Björn tjänade inte bara prispengar på tennisturneringarna. Borg was one of the first players to get guaranteed money because he was such a big star and because there was so much competition. At that time, and like today as well, appearance money on the whole was not allowed. But there are always ways of, legitimate ways of arranging that. Players getting $200,000-$400,000 just to appear in a tournament. Back then, they were totally against the rules. And the players would come in, get their huge appearance fee, and if they didn't really feel like playing that week, or if they wanted to get home, they'd just tank in the first or second round. By tanking, I mean quit, not try to win, and go home. Alla spelare förnekade beskyllningarna om garantipengar. Ja, det är helt fel. Men det, till exempel om du skulle få garantier eller sånt med, då blir det inget allvar bakom det hela. Därför sätter de upp prispengar från första till sista plats så alla kan gå ut och göra sitt bästa och kämpa verkligen och försöka vinna sina matcher.
Bjorn was accused of tanking a number of times early in his career, and I was witness at some of those matches. I remember a match in Philadelphia at the U.S. Pro Indoor in February, where he very clearly kind of tanked, and also in Palm Springs in a match where he clearly tanked. Under en uppvisningsturnering i Västindien spelade Björn Borg mot en betydligt sämre Peter Fleming. Plötsligt då i andra set skrek Björn Borg till mig som satt på läktaren där då. Malmen, beställ pina colada, jag skiter i det här, sa han. Sen lät han då Fleming vinna matcher och han struntade i finalen. Han hade kunnat slå honom hur enkelt som helst. Och jag gjorde som Björn Borg, så jag beställde 8 pina colada som kom upp på bricka på hans rum. Men när Björn spelade de stora mästerskapen hade han förstås en helt annan inställning. When Borg and McEnroe played their great matches, they were both rich men. Winning or losing didn't affect them financially. They were playing for pride, and they were playing because they wanted to be the champion. Even though technically there was big money at stake, that wasn't what the matches were about. Ju mer framgångsrik Björn blev, desto större blev hans inkomster från sidoverksamheten, reklamavtalen. Björn Borg hjälper alltså SAS med en viss reklam. SAS har en kolossal nytta av att Björn Borg har sin SAS-namnet där på sina axlar från omkring och spelar. Björn Borgs namn användes för att sälja allt från bordsvatten till tandkräm. Fördel Borg. Den gula hinnan, det är känt. Den borstas bort med Pepsodent. Wow, wow! Say, aren't you Björn Borg? The pros, Lord. And cut. Efterhand tjänade Björn allt mer pengar på reklamavtal. Och Peter Worth hade inga problem att sälja namnet Björn Borg. It wasn't mind-blowingly difficult, you know, to be honest. This guy is going to be seen on television 40 weeks of the year in 50% of the world. That was the buzzword, you know. Get involved with this man. Public were going to see him. Public sees him. Automatically there is a relationship with the product, and Borg will sell more product. So his image outside of Sweden was fantastic. You know, he was loved wherever he went. People respected him. They liked the way he dressed, the way he presented himself, the way his demeanor on court. He was a star. Björn insåg sitt värde och var sällan nöjd med de avtal IMG förhandlade fram. That was pretty annoying to begin with, you know, because basically you did your job and you brought him the best offer you could. To be told that, you know, you could do better was insulting, really. On Thursday, practice with Vitas, because he'll be in Tampa. Mm-hmm. Björn blev en mycket förmögen ung man. IMG förvaltade kapitalet och placerade det strategiskt i så kallade trust funds. Det vill säga stiftelser i skatteparadis. Björn uppskattade arrangemanget. Yeah, he was interested in money. He wanted to know that the money he had earned was properly invested and taxes were paid, the minimum amount but correctly paid. Björn Borg var rik, men han hade vant sig vid att andra betalade. Björn har aldrig varit omkring med pengar på sig. Han har aldrig behövt göra det, för det finns hundratals människor som ställer upp så fort det är någonting. Han har aldrig behövt betala. Han hade ju egentligen alla pengar på sig. Så varje gång jag träffade honom fick jag bjuda på kaffe och pepparkakor. Han hade inte ett öre på sig. Även företag som använde Björn Borgs namn tjänade stora pengar. Allra mest tjänade IMG och IMGs grundare Mark McCormack, som blev rikare och rikare. I was called a boven in Sweden once. I don't know what a boven means, but I don't think it's very near boven. But I think that usually that's fairly complimentary, because the other side of that coin is that I'm trying to do a good job for my clients. Men alla i Björn Borgs närhet blev inte rika. Lennart Bergelin är ett exempel på det. Björns tränare, som ställde upp dygnet runt
i 10 års tid. His role was really getting Bjorn to win the major titles, and he succeeded. And if you compare that role to what he was paid peanuts. And that was just, I think that was a shame. You could see when you were talking about it that Leonard was hurt. There was no doubt about it. It really got him. But that's life, you know, and that's business. När Björn la racketen på hyllan hade han onekligen erfarenhet av pengar och affärer. Men samtidigt hade han levt ett ensidigt och skyddat liv. Ett liv långt ifrån den bistra verklighet han nu gav sig in i. And his idea of normalcy was so skewed and so conditioned by his abnormalcy and by the abnormal circumstances of his life that there was no possibility for that quote normal life to occur for him. Hemma i Sverige blev Björn vän med affärsmannen Lars Skarke. Som kompisar så gjorde man väl det som alla kompisar gör. Man går på restaurang och man träffas hemma och man äter middagar och man och är ute och gör olika aktiviteter tillsammans. En sommar så hade vi skärgårdens snabbaste racerbåtstävling. Det var en fantastisk upplevelse. Och vi hade laddat med båt, för Björns båt var ju snabb. Vi var ju förhandstippade den här båten. Och så bara dog den, började brinna. Och Björn sa att det var det absolut värsta, man var värre än att förlora Wimbledon. Lars Skarke var känd som en energisk säljare och entreprenör. Och han blev också IMGs representant i Sverige. Ja, Skarke is probably one of the best salesmen I've ever come across. He's a very, very talented man. I think, like all salesmen, his attention to detail could have been better. Lars Skarke hade idéer och Björn Borg hade flyttat hem till Sverige och var sugen på att göra affärer. I ett gemensamt bolag började de köpa fastigheter. IMG were quite happy that there was somebody out there generating money for him, because IMG weren't generating any money for him. Björn Borg och Lars Skarke tjänade bra på fastighetsaffärerna. För vinsten startade de i Stockholm Björn Borg Design Group, BBDG. Avsikten var att bygga upp ett företag kring varumärket Björn Borg. Affärsidén byggde på imagen, inte personen Björn Borg. I am proud of my name and for what it stands. I have started the Björn Borg Design Group to make fitting use of my name in visual applications. I det fall man hade haft tidigare så utgick man ifrån Björn som tennisspelare som skulle vara fotomodellen som skulle åka runt världen och vara med på alla dessa presentationer av nya produkter i verkligheten, i varuhus och på bild i tidningar överallt. Han kände att han skulle slita ut sig själv och han skulle om 10 år stå där 10 år äldre och göra precis samma sak. Medan det här andra var då ett varumärke som skulle växa till sig på det sätt Lacoste har vuxit till sig och tennisspelaren Lacoste har försvunnit ut i periferin, men fortfarande är den som har förtjänsten av det hela. Lars Modin ingick i den grupp av marknadsförare och reklammänniskor som Lars Skarke och Björn Borg anställt. Även Björn Gullström knöts till bolaget, liksom juristen Stig Sjöblom. När man träffar Björn så känner man sig väldigt betydelsefull. Det var i alla fall mitt första intryck av Björn. Björn har den här förmågan att få folk att känna sig stolta och glada för att jobba för honom. Och det var den känslan som gick igenom hela arbetet hos de som var anställda.
BBDG sålde herrkläder och accessoarer och lanserade även sportklubbar. Varumärket stod för en sund, frisk image och en sober, ren skandinavisk design. Huvudkontoret placerades i Monaco, där Björn hade näringstillstånd och där de anställda inte behövde betala inkomstskatt. Ja, här står vi utanför nummer 38 på Boulevard de Moulin. Vi hyrde den här lokalen ifrån hösten 1987 och själv flyttade jag hit det 1 augusti 1987. Entusiasmen och framtidstron var orubbliga. Det innehåll som Björn gav till varumärket själv var ett så starkt argument för konsumenten att köpa produkterna så att vi tänkte nog aldrig på det här som ens en möjlighet till misslyckande. Så att stämningen var väldigt optimistisk. Alla hade gjort sig av med saker i Sverige, både företag och fastigheter och så vidare, och satsade helhjärtat på det här. Det här var en tid då det var lätt att låna pengar i bank. Och BBDG lånade 20 miljoner från Gotabanken. Ja, Björn Borg har ju ett internationellt mycket starkt namn, såsom varunamn så att säga, så hade det väl alla förutsättningar att kunna lyckas. Det här var också en tid av stark medvind för Lars Skarke. Han hade tjänat mycket pengar under 80-talet och köpt en herrgård, Stavsborg, utanför Stockholm. Björn Borg besökte ofta Stavsborg. När Björn invigde Lars Skarkes tennisbana firade man samtidigt Gotabankens styrelseordförande Sven-Erik Ragnar som fyllde 50. Ragnar fick en tennismatch med Björn Borg i födelsedagspresent. Jag bara tycker det är kul att vi alla kunde samlas här idag. Och speciellt när jag hörde att jag skulle få spela den här matchen med Sven-Erik. Som jag har hört mycket positivt om inom tennisen. Men härmed så säger jag att jag vill gärna inviga, vad ska man säga, man tittar runt omkring Stavsborg Country Club. Men härmed inviger jag Lars Skarkes tennisbana. Jag hoppas han får väldigt roligt och ja, framförallt kanske förbättra sin tennis. Invigd. Min största idol, han heter Björn Borg. Jag fick förmånen att träffa honom för 5 år sedan. Och sen har vi blivit bästa kompisar, bästa vänner, kompanjoner. Han har lärt mig mycket. Att framgång och lycka, det är inte, det är att ligga lågt. Var ödmjuk. Även för mig har Lasse betytt väldigt mycket. Och även de saker Lasse sa, så det tackar jag väldigt mycket för. Och det är väldigt ömsesidigt från min del. Till dig. Jättebra att ni kom hit idag. Underbart att ni var här. Grattis. De levde det ljuva livet, eller vad man ska säga. Det var ju väldigt mycket skriverier om det. De åkte med helikopter. De reste runt i världen. Ja, de var ute och roade sig helt enkelt ganska ordentligt.
Och det här tog man ju då från pressen och fasta på förstås. Det var ju onödigt att utmana journalistkåren om man säger så. Mm. För det skapar ju bara badwill och är en företag som ska vara seriöst. Lars Skarke åkte runt i världen och presenterade företaget BBDG. Överallt var intresset stort, inte minst i Japan. I Japan var Björn Borg avgudad. Redan tidigt under hans karriär hade hans oklanderliga uppträdande och hans självbehärskning väckt stor beundran. And he play very steady and very sportsmanship, so he's very popular. Long hair, you know, all the girls crazy about please sign and photograph and then goes to hotels, tennis courts, everywhere. They want to get to the photograph. I think it's tennis, Japanese tennis boom starting because of Björn. I Japan såldes redan kläder i Björn Borgs namn. Plaggen var designade för den japanska marknaden av konfektionsföretaget Kosiko och hade gjort stor succé. Det såldes, ne? まあ、あのそこへ持ってくるのはあの当然、まあ、ボルグのイメージと、まあ、あの多少宣伝させていただければ、まあ、私どもの技術力が、それをうまくドッキングできたと。När nu Kosigo fick höra talas om BBDGs världsomspännande lansering blev leverantören mycket intresserad. 特にテニスの場合はラコステがありますよね。ああいうそのマークファッションですから、だからそのボルグのマークが使えるということが、まあ、非常に大きな、これはマーケティング上でも当社にとって画期的なことだと。Även i USA etablerade sig BBDG. Saul Schoenberg blev ansvarig för verksamheten. Well, I thought it was a great opportunity. I mean, here before me was an opportunity to start a company that was represented to me to be funded, fully funded. Had a very, very ambitious plan, utilizing the name and trademark of a world-famous individual. I was a big Björn Borg fan, always was, and I had a high regard for him. Uppbyggnaden och expansionen av BBDG gick med en rasande fart. I början på 1989 värderade den ansedda brittiska revisionsfirman Price Waterhouse BBDG till ett värde av 200 miljoner kronor. Det var ju oerhört att få ett kvitto på att det var, vi var på rätt väg. Det här var en verksamhet som bedömdes av säga, experter vara rätt väg och kunna ge en stor utvecklingsmöjlighet. Då var jag lycklig och jag hade 40% av det. 80 miljoner ytterligare till min förmögenhet. Det var någonting för mig då, tyckte jag. Det var stort. Men när jag ringde Björn, han var inte lika entusiastisk som jag var på det. Och efter värderingen försämrades relationen mellan Björn Borg och Lars Skarke. Björn försökte från och med nu minska Lars Skarkes andel i bolaget. Och snart kom vänskapen mellan de båda kompanjonerna att sättas på ännu större prov. Den 7 februari händer det som inte får hända. Lars Skarke är i Japan för att skriva under kontrakt. Han har just vaknat upp på sitt hotellrum och ringt sin syster. Och då säger hon, Lasse, säger hon, har du hört vad som har hänt? Du verkar så lugn. Ja, vad är det, säger jag. Sluta nu. Oh, det är direktsändning på Radio Stockholm. Och här är Stockholmsnytt. Björn Borg kommer att få lämna Policlinico-sjukhuset i Milano senare i eftermiddag sedan han magpumpats. Björn Borg togs in på sjukhuset tidigt i morse efter en tablettförgiftning. Jag ryser idag när jag tänker på det faktiskt. Och så jag slår på TV:n. The Swedish tennis star Björn Borg has survived an overdose of sleeping tablets. He was taken to a hospital in Milan. Och där ser jag Björn med en sån bild där de beskriver att Björn Borg tried to take suicide. Och jag bara var stel.
Nyheten om att Björn Borg magpumpats på ett sjukhus i Milano blev rubriker i hela världen. I Japan skrev tidningarna om Björns självmordsförsök. Den så kallade Milanonatten fick allvarliga konsekvenser för det nystartade modeföretaget. Det skapade ju stor tveksamhet kring Björn Borgs namn i seriösa affärskretsar. Jag inkallades till kreditledningen för Gota Bank som var vår huvudbank. Ja, det här var ju ett företag som byggde på Björn Borg, Björn Borgs namn. Och det är självklart att banken undrade över vad det var som hade hänt. Ja, och då sa de det att jag till att börja med så den utökade krediten var direkt indragen. Sen fick vi inte. Och sen kom då dråpslaget att sista augusti skulle den nuvarande krediten vara återbetald. Björn satte in 30 nya miljoner i BBDG och Lars Skarke 10. De försökte rädda företagets rykte. Bland annat genomförde de en PR-turné i Asien där Björn spelade mot sin gamle rival John McEnroe. You know, and I just hopefully wanted to be help him out if I could, but I don't know what I could do, but just mentally I was trying to pull for him and hope that he'd get back to being, you know, feeling good about himself. I Japan berättade Björn själv om händelsen i Milano. It was like a food poison accident. I ate some fish who was not fresh and during the night I felt I didn't feel too good and to sleep better I took a few sleeping pills just to sleep because I was not feeling good but my fiancé was worried so I went to the hospital. De viktiga japanska affärskontakterna lät sig inte övertygas av Björn. I'm feeling great. I enjoy myself. まあ、特にあの日本人の場合はその離婚だとかですね、そういうスキャンダルをこう嫌がるというんでしょうかね。あの特にまあ女性不安にはそういう人も多いですし。Även i USA gjorde Björn framträdanden i TV för att försöka återupprätta sin image. Well, today the former tennis champion is attempting to score in another extremely competitive game, fashion. The Björn Borg Design Group, already a successful European clothing line, is now launching a major line of menswear here in the United States. It's nice to have you with us. Nice to be here. Now, you've invested in this company. You're helping with some of the designs. Yes, we have a share capital of $6.5 million. I've been investing a lot of money. And let's see the first model now, because you've got some really great looking stuff here. This is one that you actually helped design, right? Yeah, actually, I'm not a stylist or a designer, but with this tennis line, I was involved with our designer. We have four designers. We have a design team who design our clothes. Good looking. This will introduce to the US market spring 90. We can see even we have our travel goods. Yeah, you look at this. It's even into the whole outerwear and the whole business. Well, we'll all be looking forward to seeing it. Björn, thank you very much. Thank you very much. I USA invigde Björn också BBDG's flotta kontor på 5th Avenue i New York. We had a huge event, huge opening event. I would say there were somewhere between close to 1,000 people in attendance. You know, I thought I had a winner on my hands. I mean, the company's products were selling. Björn was in attendance. You know, it was all pretty positive. I mean, there were concerns. I mean, at that time, you know, I was generally aware of some tension between Björn and Lars. Förhållandet mellan Björn Borg och Lars Skarke blev bara sämre och sämre. Det började att svalna mer och mera. Vi började att umgås mindre och mindre privat. Och det var väldigt jobbigt överhuvudtaget, vår relation. Det uppstod även en splittring i ledningen på huvudkontoret i Monaco. Staffan Holm, Rolf Sköldebrandt och Christer Björkman anklagade Lars Skarke för att missköta bolaget. Och efter det så var det ju öppet krig på något sätt. Det var ju, då visste Lasse att den här fraktionen fanns. Nu var det krig på huvudkontoret, maktkamp mellan ägarna och pengarna höll på att ta slut.
Vi var i desperat behov av att få in likvida medel. Den goda nyheten var att ingen utomstående kände till problemen. Dessutom gick försäljningen av höstkollektionen lysande. Men för att betala de färdigsydda plaggen måste BBDG ha nya friska pengar. Och då togs kontakt med Peter Gyllenhammar och Merkuriusgruppen. Merkuriusgruppen och Gyllenhammar var beredda att rädda BBDG genom att satsa 47 miljoner kronor. Björn Borg skulle ha fortsatt kontroll. Den 20 juli 1989 samlas BBDGs styrelse på Stavsborg för att ta ställning till budet. Företagets överlevnad och jobben för anställda i flera länder står på spel. Fortfarande är krisen okänd för allmänheten. I styrelsen sitter förutom ägarna Björn Borg och Lars Skarke också Björn Gullström. Dessutom ingår två IMG-anställda, engelsmännen John Weber och Julian Jacoby. Håkan Frisinger var styrelseordförande. Han kom från Volvo. Björn kommer in med röda Ferrarin på gården. Och Håkan Frisinger säger att det här ska jag ta med Björn själv. De går upp på övervåningen. Att Håkan skulle försöka övertyga Björn om att det här ändå var bra. Och de kommer ner. Och Björn Borg, Håkan Frisinger skakar på huvudet och säger att det är kört. Björn sa nämligen nej från början. Och vi sätter oss i köket och Håkan Frisinger öppnar styrelsemötet och säger att ja, vi skulle rösta på den här finansieringen. Och jag röstade för, Håkan för, Björn Gullström för och Björn säger nej. Och då tar Håkan Frisinger upp telefonen och ringer till engelsmännen och de säger nej, vi reserverar oss. Det är ingen idé och jag menar, i och med att Björn sa nej så var det nej. Ja, säger Frisinger, då avgår jag. Och då avgår jag, sa Björn Gullström. Och Julian och John avgick också. Ja, vad hände då? Då fanns det ingen väg ut. Var det bara beslutat att lägga ner? Jag såg på Björn Gullström att han var fullständigt rasande. Jag tror han skulle dö. Ja, jag har aldrig varit med om något liknande. Kommer aldrig förhoppningsvis att vara med om något liknande. Då bestämde han för nej, nu får det vara nog bestämt. Så tar han Ferrarin och så åker han. Och sen dess har jag egentligen inte sett honom. Nu ikväll så meddelar Björn Borg att han lägger ner den skandinaviska delen av sitt affärsimperium. Företaget har akut brist på kapital och delar av styrelsen har redan hoppat av i protest mot att Björn Borg inte ville acceptera ett förslag att en ny delägare skulle gå in i verksamheten. Personalen på Björn Borgs Skandinavienkontor deppar. Det var en mycket förbittrad företagsledning som höll presskonferens i morse. Kan du se någon orsak till att Björn agerar som han gör? Nej, jag kan inte se det. Björn Borg kommer inte ut. Hela dagen har han gömt sig i sin villa medan företagsledningen i Björn Borg-företagen suttit i krismöte. Ingen av de personer som står eller har stått nära Björn Borg kan ge någon bra förklaring till hans beteende. Vad man får är spekulationer på det psykologiska planet. Björn Borg lever för isolerat. Han vågar inte lita på sin omgivning. Han kräver väldiga uppoffringar av sina vänner som bevis på uppskattning. Så länge han själv inte framträder är sådana spekulationer lika goda som några andra förklaringar. I am told that I have to liquidate the company early one morning. I couldn't believe it. I mean, it sounded just crazy. I mean, I could tell you in New York you had a huge investment. You know, it just was hard to believe. And so I was horrified. I mean, and it got worse. Björn Borg la inte ner sin affärsverksamhet i modebranschen, bara själva Björn Borg Design Group. Han hade tröttnat på Lars Skarke och fortsatt istället med ny kompanjon, italienaren Alessandro Racic. Det är en jättegod vän till mig sedan 10 år tillbaka. Och mycket sympatiskt, trevlig. En mycket bra kompis till mig. Som jag har känt i 10 år från Italien.
Radzic investerade enligt det här mötesprotokollet 10 miljoner dollar i Björns affärer. Ja, vad man kan säga efteråt så kändes det ungefär som att när Björn då hade byggt upp alltihopa med vår hjälp och alla hade satsat allting, så var det ungefär som om man hade då på en restaurang beställt in allt det bästa som alla kockar kunde göra. Och när det var färdigt så säger man, tack, jag är inte hungrig, jag går någon annanstans istället. Så att när vi fick klart för oss att Björn bara ville flytta alltihopa till sina nya kamrater i Italien, då var det liksom inte lika roligt längre. De nya kompanjonerna försökte övertala BBDGs gamla affärskontakter att fortsätta samarbetet. そうですね。ですから彼本人もだいぶそういう意味では焦りもあったでしょうし、でまた多少そういう意味では日本の対応がちょっと冷たくなったということがあったかわかりませんが、自分で新たにそのアパレルの会社を企画会社を作って、それを展開をしようとされたと。 Det nya bolaget använde till och med samma logotyp som det gamla, men med orden Design Group borttagna. I det japanska säljmaterialet sägs det att Björn Borg nu på allvar gått in i affärerna och startat en företagsgrupp med sikte på internationell etablering. Om kompanjonen Radzic står det att han studerat företagande i Milano och varit anställd i en venezuelansk bank, samt att han är kunnig på handel med renässans och modern konst. Björn försökte även förmå BBDGs USA-chef Saul Schoenberg att fortsätta. De nådde en överenskommelse, men plötsligt bröts kontakten. And you know, Bjorn, I was trying to reach Bjorn during that period. I was calling him, leaving messages all over the place. He just wouldn't return my calls. There were about 10 or 15 people in the New York office at that time. The rest of our people were over throughout the country. You know, I had no choice. I mean, I fired them. I let them go. I mean, it was terrible. Efter nedläggningen av BBDG lovade Björn Borg att betala de svenska fordringsägarna fullt ut. Ackordcentralen kopplades in. Ackordcentralen är en näringslivsorganisation som hjälper krisföretag att nå uppgörelser med sina fordringsägare. Björn Borgs namn stod högt i kurs och alla talade om hans framtid som affärsman och att han var mycket förmögen, så att jag upplevde att de här problemen skulle kunna ordnas ut rätt väl. Det var ju nästan ett nationellt intresse att de här affärerna skulle redas ut och att ingen skulle komma till skada. Sammanlagt 347 bolag och personer krävde Björn Borg på pengar för obetalda fakturor. Men Björn betalade inte. Genom sin advokat lät han meddela att det var Lars Skarke som var skulden till att BBDG gått omkull. Det kommer att utvecklas till ett fullständigt Klondike där man anställde den ena direktören efter den andra med enorma löner. Där man byggde upp en bolagsorganisation som var fullständigt omöjlig till sina funktioner. Där man la upp internationella system för att sälja en produktion om vilken man inte visste. Men 11 av fordringsägarna stämde Björn Borg och vann. Björn dömdes också att betala, både i tingsrätten och hovrätten. I USA fick Saul Schoenberg till sin stora förvåning ett telefonsamtal. In mid-December I hear from Bjorn, calls me, tells me he's on his way to New York. And we meet in New York, he introduces me to Alejandro Radzic, his new investor, his new partner. They tell me they want to start a new company. För andra gången lät sig Saul Schoenberg övertygas av Björn Borgs löften. Än en gång satsade han både pengar och prestige på Björn Borg och hans varumärke.
you know, we'd shaken hands. The man looked me in the eye and, you know, said, we have a deal. We're gonna pay down the creditors. We want to keep the Björn Borg name. Men några pengar kom aldrig. Och nu hade Saul Schoenberg tappat ansiktet två gånger i New Yorks tuffa finansvärld för att han gått i god för Björn Borg. Second time I thought he was a bad guy. I just thought he was dishonest. I thought he lacked, had no integrity. I thought he was arrogant. I thought he was, you know, wholly irresponsible. I mean, that's probably the better things I might say. As far as letting me down twice, you know, he would have had a very substantial business here in the United States had he acted in good faith and had he dealt with me and others fairly. So I think he's the big loser as well. Satsningen med den nya kompanjonen rann ut i sanden. Det blev en förödmjukelsens tid för Björn Borg. Huset såldes på exekutiv auktion. Båten tog kronofogden. Vad allmänheten inte visste var att Björn förfogade över stora tillgångar utomlands och planerade att lämna Sverige. Björn jagades av fordringsägare och var inblandad i rättsprocessen. Vid ett tillfälle försökte hovrätten delge honom ett beslut. Det är ju inte räknat att springa runt på kvällarna och leta på krogarna. Men det är ju så, har man ingen adress, han går inte att få tag i, vi skickar papper och vi skickar brev och det händer ingenting. Ja, då får man ju ta det. Jag går in och precis innanför dörren då stod han och spelade blackjack då. Ja, vi gick undan där och så visade han då domen. Att jag har en hovrättsdom här, så kan du titta på den? Och då tog han ju den. Då sa han, nu är du delgiven den här domen, sa jag. Ja, sa han, det var inga problem. Jag har lust att skriva på den då, sa jag. Jo, det jag skriver på sen, sa han. Ja, sen gick han bort och satt och käkade. Då förstod jag att han kommer inte att skriva på. Va? Det var jag säker på. Björn gjorde ett misslyckat försök att göra comeback inom proffstennisen och bosatte sig återigen i Monaco. Men fordringsägarna gav sig inte. Hans renommé och hans möjligheter kommer att påverkas mycket kraftigt om han i längden försöker undanhålla sig de här ganska, i hans sammanhang, ganska blygsamma betalningarna. Björn Borg betalade ändå inte. Orsaken var att skulderna var större än han trott, sa han, och att han saknade pengar. Mina gamla skulder skulle inte jag kunna betala, alla skulder. Och jag har redan betalt för många år sedan så mycket som inte jag kunna, som inte jag hade behövt betala. Punk är väl inte jag klarar med i alla fall. Men det är inte de här fantastiska summorna som människor tror att jag har eller att jag gömmer utomlands eller har... Ja, det har varit alltid spekulationer att jag har otroligt mycket pengar. Så ligger det tyvärr inte till, jag måste säga det. Alltså. även om de tror det så är det inte faktiskt. Och de fantasisummorna som många tror att jag tjänar varje år, så det är det inte. Det stämmer helt enkelt inte. Visserligen hade Björns inkomster och likvida medel från BBDG-åren gått åt. Men han hade samtidigt mycket stora orörda ekonomiska tillgångar utomlands som mer än väl skulle räcka till hans svenska fordringsägare. Men tillgångarna stod inte i Björn Borgs namn. Istället var de placerade i så kallade trust funds, stiftelser i skatteparadis i Engelska kanalen. Stiftelserna hade namn som Hercilia och Lawn Tennis Trust. Det var Björns far, Rune Borg, som bestämde över tillgångarna. Det är förvånande, måste man säga, med tanke på att Björn faktiskt har pengar. Även om de inte sitter i hans namn så finns det ju pengar, det är ju ingen tvekan om det. Säkert ett par hundra miljoner i alla fall, var försiktig. Så det är ju förvånande att han inte betalar de här stackars människorna. Att låna ett namn och gör en kreation av det. Björn Borg, Björn Borg.
Efter nedläggningen av BBDG hade svenska företagare på licensbasis fortsatt verksamheten inom skor och underkläder. En liten kalsong som genast blev känd. Jag är övertygad om att vi har en ungefär 30% tillväxt om året. Så det ska nog konsumeras, år 2000 ska det nog konsumeras Björn Borg-produkter för 1 miljard. Och en design som många känner, Björn Borg, Björn Borg. Vi ville skapa en ny livsstil, en helt ny trend. Som ekiperar oss rätt, under som sätt. Det är inte personen som vi använder oss av, utan det är ju namnet Björn Borg som vi då försöker förpacka till att bli ett varumärke. Vi vill vara ett varumärke, vi vill inte vara en person som heter Björn Borg. Det är något som vi har jobbat med i alla år. Runt om i vår värld finns vi redan idag. Tillsammans kommer vi bli bäst. Vi är Björn Borg. För det som vi gör här, det kallas underwear. Det är briljant Björn Borg, Björn Borg. Björn Borg tjänar även pengar på royalty från sina licenstagare. Det handlar om 31 miljoner kronor i licensintäkter bara från Sverige under de senaste åren. Men formellt kontrollerar Björn Borg inte heller de pengarna. Istället är det Björns föräldrar som sitter i styrelsen i det nederländska bolag som äger varumärket. Och det tror jag att det medför att för det första att han har direkt access till pengarna. Och dessutom så är de nog inte besvärade utan några större inkomstskatter. Varje säsong som nya Björn Borg-produkter lanserades passade fordringsägarna på att påpeka att Björn inte hade betalt sina skulder. Så fort vi har gjort någon framgångsrik pressvisning eller gått ut och talat om att titta här vad duktiga vi är verkligen ett snabbväxande företag som bidrar till att upprätthålla lite arbetstillfällen här i Sverige. Då har bland annat fordringsägarna stått där och talat om, nej, lyssna inte på dem där nu. Är det inte värre att Björn inte betalar sina skulder? När Björn hotades av personlig konkurs beslöt licenstagarna att köpa fordringarna. Och efter många och hårda förhandlingar så fick vi en uppgörelse som båda är så glada man kan vara med. Enligt uppgörelsen kommer de pengar som nu fordringsägarna får från vinsten av Björn Borgs varumärke. Man kan ju säga att hela Björn Borg-varumärket har indirekt varit med och betalat detta på ett eller annat sätt genom royalties och liknande. Med andra ord är det Björn Borgs föräldrar som betalar Björns skulder eftersom föräldrarna kontrollerar företaget Fabulous som får royalty. Och Björn kan fortsätta att hävda att han inga tillgångar har och slipper personlig konkurs. Det spelar ingen roll om huruvida Rune och Margareta Borg sitter i styrelsen för våra huvudmän eller för företaget Fabulous. Vad jag vet är att Björn har ingen delägarskap och därmed så tror jag inte att han får några pengar från det. Som ekiperar oss rätt under som sätt. Där vi kom sätt förklarat i helt. Björn Borg har allt öppnare börjat göra reklam för produkterna med hans namn. I London var uppståndelsen stor när den femfaldige Wimbledon-mästaren nyligen framträdde bland kalsonger och skor.
Han spelar också veterantennis som ger honom miljoninkomster. Föräldrarna sitter på läktarna. De som en gång fick be sin son om pengar kontrollerar nu hans förmögenhet. Det har gått 15 år sedan Björn Borg förlorade mot Henri Lecomte i Monte Carlo. Idag är han tillbaka i samma situation som han var då. Han har lika mycket pengar och fritid som för 15 år sedan. Och han är lika mycket myt, människa och varumärke. När Björn Borg 1983 slutar spela tennis blir han en omsvärmad celebritet på jakt efter andra upplevelser än de sportsliga. Det är inte bara kvinnor som vill dansa med honom. Även politiker bjuder upp till lite mer invecklade turer, både i Sverige och utomlands. Det utgör ett nytt dramatiskt kapitel i sagan om Björn.